Vi har en triangel och vinklar 35 grader, x och y. Så vi ska skriva y som en funktion av x. Vad vet vi om trianglar? Jo, vi vet att om vi plussar ihop alla vinklar så ska det bli 180 grader. Ja, jag hoppar över gradertecknet. Y som funktion av x, det betyder att y ska vara ensamt. Så vi tar minus x och vi tar minus 35. Då har vi y är lika med 180 minus 35, det är 145 minus x. Där har vi y som en funktion av x. Ange funktionens värdemängd. Och värdemängd var ju vad kan y vara mellan. Vad det minsta y kan vara och vad det största y kan vara. Om vi resonerar till den här nu. Kan y vara 0? Nej. Kan det det? Ja, det kan det. Om vi tänker oss att vi tar den här. Där har ni det, och så kör vi iväg det hit så långt hitåt som möjligt. Så den här skulle ju kunna teoretiskt se ut så här ungefär. Ända emot i stort sett. Så y kan vara väldigt nära 0, då blir den här vinkeln väldigt liten. Den här är fortfarande 35. Och x, ja, den blir ju väldigt stor. Så det minsta y kan vara, kommer vi att göra en sån här grej. Det är väldigt nära 0. Den kommer inte kunna vara 0, för då är det ingen triangel. Men väldigt nära 0. Och vad är det största som y kan vara? Ja, då är det om man drar den här åt andra hållet. Ta och sudda den där. Jo, det ska vara om man drar ut den här så långt som möjligt hitåt. Då blir y större och större och större och större och större. Och det är när x, drar man ut den här väldigt långt, då blir den här vinkeln väldigt liten. Den kan ju den bli väldigt nära 0. Den kommer inte kunna bli 0, men väldigt nära i alla fall. Och vad blir y då? Ja, då är det i stort sett bara de här två som har vinklar och den har 0. Och då måste det bli 145. Men den kan inte bli riktigt 145. För då skulle det inte vara någon triangel. Så y borde vara mellan 0 och 145 grader.